Många av er kommer också ha lektioner och samtal med era lärare genom någonting som heter Google Meet. Och då kommer det kunna vara så här att om du är på ditt classroom så kanske det finns en sån här länk som du ska klicka på och då gäller det att du gör det vid rätt tidpunkt när det är dags att ha lektionen. Titta på nästa video så ska jag visa vad som händer när du klickar på den här länken.